Okej. Vad är det? Palm. Ja, palm. Jag tror jag menar stenarna. Oh, det stones. Hitta en sten. Åh, den är kladdig. Varsågod. Och någon som har spytt på den. Du trodde på det. Det var någon som har pissat på den såklart. Ja, mycket möjligt. Jag tar en annan härifrån istället. Let's see if we can find you. Den eller den. Men jag vill ha en hel vit också. Hade du sett? Jag ska visa dig. Så. Nej, stranden i Florida. Nice. Skulle önska vara där. Varför kommer det färger ur de här då? Kalksten.